Ja, man kan ju säga att det filosofin sysslar med är att mer systematiskt ta sig an olika typer av frågor som alla människor måste brottas med mer eller mindre. Till exempel i moralfilosofin så diskuterar man ju hur man bör handla, hur man bör leva, och det är frågor som alla måste ställa sig. Och det vi filosofer då har lyxen att göra är att sitta och gräva oss ner i de här frågorna på ett mer systematiskt sätt. Det här är ju ett ganska ungt problemområde i filosofin om man jämför med många andra områden, som frågor om fri vilja till exempel, och vad är kunskap och så, som folk har ställt sig i tusentals år. Men det här, hur kan vi handla på ett hållbart sätt, hur kan vi rädda miljön, är ju då relativt sett nyare. Och det finns filosofer som både tar sig an de här problemområdena med, så att säga, ganska gamla väletablerade teorier och menar att de har någonting att säga även om de här nyare problemen. Men det finns också filosofer som menar att för att verkligen greppa de här problemen som rör miljön så behöver vi hitta nya filosofiska teorier. Och en skiljelinje går där exempelvis emellan filosofer som mer traditionellt tänker sig att de som har ett egenvärde, det är vi människor och då kanske många andra djur också, vi som har ett medvetande. Så att det är liksom för våran skull, för människornas och djurens skull, som vi ska rädda miljön. Men det finns då andra filosofer som utmanar det här synsättet och argumenterar för att även ekosystemet i sig skulle till exempel kunna ha ett egenvärde, inte bara ett instrumentellt värde för människorna och djuren. Så att det finns mycket oenigheter här, men det är också mycket, mycket spännande diskussioner och infallsvinklar som kommer upp. Och det är också, ofta kan det också vara möjligt att hitta, så att säga, överlappande konsensus mellan filosofer som egentligen har lite olika ståndpunkter. Så att det kan också vara så ibland att det finns en grundläggande oenighet om till exempel ekosystemets status, men man kan ändå lyckas enas om vad man bör göra. Ja, alltså om man ska försöka stoppa det här eller hitta någon lösning på det här, så behövs det ju flera olika delar, så att säga. Dels så behöver vi ha värderingar som säger att det här är någonting dåligt. Vi behöver vara så pass rationella så att vi handlar utifrån våra värderingar. Och vi behöver sen också veta rent praktiskt hur vi ska gå tillväga. Och den här punkt 3 har inte så mycket med filosofin att göra, men de första två punkterna har ju det. Och vi har ju redan pratat lite om det där med rationalitet, att människor kanske ofta inte är så rationella, och att man kanske behöver erkänna detta i högre grad, försöka hitta olika metoder att komma runt detta. Alltså, vår vanliga, som man brukar kalla det för, common sense-moral består väl lite av en blandning av lite utilitaristiska överväganden, alltså att man tänker att man ska maximera någon sorts positiva konsekvenser, det är bra att göra, och lite mera pliktetiska överväganden, att ibland så måste man bara göra det rätta liksom, för att det är rätt, och man ska ha respekt för människor och lite sådana bitar. Det är väl oftast en sorts blandning av lite konsekvensetik och pliktetik. Och en hel del filosofer har hävdat då att våran så här traditionella gamla vanliga liksom konsekvensetik och gamla vanliga pliktetik ger oss tillräckligt med värderingar för att kunna lösa det här. Sen har vi fortfarande då förstås problemet med att handla rationellt efter värderingarna och att hitta praktiskt genomförbara lösningar. Men det ger oss tillräckligt med värderingar liksom, att vi kan argumentera för på utilitaristiska grunder, att det blir mindre lycka i världen på grund av all den här utrotningen. Om det blir färre djur så kan ju färre djur gå runt och vara lyckliga. Människor kan lida indirekt av att djuren försvinner och så vidare. Och att vi kan argumentera även på pliktetiska grunder, för att det är respektlöst och det bryter mot våra plikter mot både djuren och varandra och så vidare som vi håller på. Men det finns ju, som jag nämnde tidigare, filosofer som menar att vi behöver också förändra våra värderingar. Vi måste
förändra synen på växter, på ekosystem och börja betrakta dem som någonting som har ett egenvärde och inte någonting som bara är till för djuren och för oss, för de som har någon sorts medvetande. Och jag ligger nog själv mest i det första lägret. Jag tror att vi har så att säga värderingar som räcker redan, att de stora problemen ligger i att liksom rationellt implementera dem och hitta praktiska lösningar, men det är ju omstritt alltså. Han menade då att vi har skäl att tro att det finns ett liv efter döden, inte för att egentligen döden i sig skulle vara problematisk, men för att är vi så att säga moraliskt ambitiösa människor så siktar vi ju liksom på att bli goda, vi siktar på att utveckla vår karaktär och vi siktar också på att göra världen bättre. Det ligger liksom i det här med att vara en moraliskt god människa, att man vill ha en bättre värld, att man vill bli en god människa själv. Och samtidigt så har vi inte direkt några skäl att tro att det är möjligt. Om vi bara tittar omkring oss i sinnevärlden liksom, så kan vi ju lätt gripas av hopplöshet och det kan till och med framstå som irrationellt att ha de här målsättningarna. För finns det någonting som tyder på att vi kan uppnå dem, att vi kan bli goda människor själva eller att vi kan göra världen god? Men ett sätt då att komma undan den här irrationaliteten, att sikta på någonting som man kanske inte tror är möjligt, är då att bestämma sig för att tro på ett liv efter detta och på ett sorts framtida lyckorike. Man kan å ena sidan tänka så här att livet blir meningsfullt för att vi har olika projekt som vi håller på med och så vidare, och det skulle kanske inte vara möjligt att fylla en evighet med nya vettiga projekt och så vidare. Så att på det sättet så kanske det är nödvändigt för att kunna göra något meningsfullt av sitt liv att det är ändligt. Det kanske hade varit bättre att leva i 200 år än i 100 liksom. Det kan man fortfarande tycka, men det måste finnas någon sorts slutpunkt för att man ska kunna ha några vettiga livsprojekt. Men det finns filosofer som hävdar att ja, det skulle nog kunna gå att ständigt uppfylla sig själv och sina liv på, sina livsprojekt på nytt om man bara hade oändligt med tid på sig. Och det här är en sån fråga som blir väldigt spekulativ, för att det är ju ingen som faktiskt har liksom träffat någon som är odödlig och sett hur bra det fungerar. Så. Om vi skulle ha två personer som hade 100% olika värderingar, ja, då finns det ju för det första en diskussion om det ändå finns någon rimlig bemärkelse i vilken man kan säga att den ena har rätt och den andra har fel, om det inte överlappar alls. Men det kan vi egentligen skita i, för att oavsett om det skulle på något väldigt abstrakt plan vara så att den ena ändå har rätt för att den personens värderingar motsvarar någon sorts moraliskt faktum eller någonting och den andras värderingar gör inte det. Om det finns noll överlapp så kommer de ju aldrig att komma överens rent praktiskt, så då skulle vi ha ett olösligt problem. Men lyckligtvis så tror jag att det är väldigt sällsynt att det finns noll överlapp på det här sättet. Jag tror för det första att vi tenderar att, och det här är lite spekulation från min sida, men jag tycker att det verkar som att det som kan se ut som olika värderingar ofta när man skrapar lite på ytan egentligen är olika faktauppfattningar. Alltså om vi ska ta ett enkelt exempel, så skulle det kunna vara så att både du och jag tycker att det är fel att orsaka lidande hos andra om man inte har någon sorts väldigt speciella skäl och måste göra det och så. Men vi tycker båda det är fel att orsaka lidande. Sen kanske du tycker det är bra med tjurfäktningar och jag tycker det är dåligt. Och det visar sig sen att du tänker då att inga andra djur än människor har något medvetande, så tjurarna lider inte av tjurfäktningen. Och då är det en faktafråga, har tjurar ett medvetande eller inte, som vi har olika uppfattningar om, även fast det på ytan kan se ut som att vi har olika värderingar. Och det här var ett lite klumpigt exempel förstås. Jag bara off the top of my head vill jag ha ett exempel. Men min uppfattning är att det ofta ser ut så här när man skrapar lite på ytan. Och även i det fall då
det faktiskt är en värdering som skiljer sig åt, så kan det ofta vara så att man har ett överlapp när det gäller mer grundläggande värderingar. Så att, att det är bra med lycka, att det är viktigt att visa respekt för andra. Alltså här väldigt, på den här väldigt basic nivån så finns ett ganska stort överlapp. Och det är det som gör att det överhuvudtaget är möjligt för människor att, att föra etiska diskussioner och att ibland komma överens fast man tyckte olika från början. Man bygger på den här gemensamma grunden. Och sen ser man kanske efter lite samtal då att den ena personens mer partikulära etiska bedömning egentligen skär sig mot den här gemensamma grunden. Men att komma överens kräver ju inte bara att man har någon sorts gemensam grund att utgå ifrån. Det kräver ju också att man är intresserad av att, att faktiskt föra en ärlig diskussion. Och där kommer vi igen in på det här med rationalitet och så. Att ofta kan man ju sitta fast i en massa dumma känslor. Jag gör ingen motsättning här mellan känslor överhuvudtaget och rationalitet, eller att säga att alla känslor är dumma, men vissa känslor kan ju vara det, och man kan ju sitta fast då i en massa dumheter om att jag vill minsann inte erkänna att jag har fel, och jag gillar helt enkelt inte den där personen, så jag tänker inte lyssna på vad han säger, och det blir så obekvämt för mig, för jag måste ändra livsstil om jag inser att det här jag gör är fel, så att jag håller för öronen. Och det är ju jättestora problem. Och jag har inget bra svar på hur man ska lösa dem, men jag tror inte att olika värderingar i sig är ett så stort problem som man ofta tror. Ja, å ena sidan så vill man ju spontant säga då fri och ändlig energi, liksom vipp så många problem vi skulle lösa. Så att man hade en fantastisk solcell som liksom tillgodogjorde sig all energi som strömmar in från solen, voilà liksom. Men samtidigt så är ju, jag är ju själv engagerad i djuret också i och för sig, så jag skulle ju också vilja säga någon sorts etisk innovation att alla i ett slag erkänner de andra djurens rättigheter. Det vore ju också en oerhört stor revolution. Där är ju för övrigt en sån här punkt där jag menar att det finns mer överlapp i värderingar än vad som egentligen verkar vara fallet, i och med att många människor som ändå äter kött och så vidare reagerar när djur till exempel dödas för att man ska göra konstverk av dem, som den här, vad heter hon, Natalia Edenmont eller något sånt, den här konstnären som slog ihjäl katter och kaniner och gjorde små konst av deras huvuden och så. Då reagerar många människor på att det är onödigt dödande, men man ser liksom inte onödigt dödande bakom sin biff. Man vet ju att den kommer från en död ko, men man tänker sig att det är väl på något sätt nödvändigt, självklart, att jag har den här biffen, så det är inte riktigt samma sak som hennes kaninhuvud liksom. Så där, det är ett sånt här ställe där jag tänker att folk, att det finns mer överlapp i värderingar än vi egentligen tror, men folk drar inte, de flesta drar inte ut konsekvenserna av sina idéer om att det är något hemskt med onödigt dödande. Men jag kanske kan få ha både den här liksom etiska revolutionen och den fantastiska fria energin, så har vi någon sorts Star Trek-inspirerad utopi.